Välkomna till en ny video från Nörderiet. Alexander heter jag och vi sitter inför en unboxing-video av Pokémon Scarlet Violet OLED Nintendo Switch-versionen. Och jag var tvungen att beställa denna, jag ville verkligen ha den. Jag sitter med mitt gamla Nintendo Switch här lite för jämförelse för att se hur olika de ser ut. Den här kommer jag sälja och ersätta med detta paketets innehåll, det vill säga Switch OLED Pokémon-versionen. Pokémon-spelet har ju ännu inte släppts, utan det släpps om cirka en vecka, kanske lite mer. Nintendo valde att släppa en OLED Pokémon-version innan själva spelet. Jag har beställt den och ser verkligen fram emot kommande Pokémon-spelet. Innan vi öppnar här så kan vi väl begära att ni gillar videon, att ni går in på våra sociala medier, Nörderiet 2020 på Instagram, Facebook har vi också, framförallt Discord är jättebra community till att se vad som händer på Nörderiet, dela med sig av sina loppisfynd eller vad man har köpt, snacka tv-spel och så vidare, så gör gärna det. Då ska vi slita upp denna, jag älskar ju att förvara mina kartonger i bra skick efter öppningen som jag återanvänder. Eftersom jag är så himla miljömedveten då. Jag kommer inte gå in så mycket på specs och så vidare. Detta är en video för att se hur den ser ut och inget annat. Det får ni kolla upp själv. Men här har vi den. Nu är man ju då samlare. Jag samlar ju på alla konsolvarianter, alla tv-spel, allting som har med Pokémon tv-spel att göra. Så det här är ju extremt spännande. Det som jag saknar i samlingen är ju faktiskt Pokémon Let's Go Eevee och Pikachu-versionerna i Switch då. Som jag inte har tyvärr. Men annars har jag dem alla. Nu ska vi se här, man vill ju gärna inte att det ska vara något nagg här på kartongen. Men här har vi den. Vet du vad jag gillar med denna? Måste jag faktiskt säga. Det är ju att det är inte den här... men gud vilken cool box, herregud! Det är liksom inte den här rektangulära formen på boxen. Nej, vad häftig. Ska vi lämna den så bara? Kanske skulle beställa två. Den här som sagt, den kommer ju att pryda hyllan. Den kommer också att användas ibland. Köper jag som sagt konsoler i olika Pokémon-versioner för att bara ha dem inplastade i hyllan liksom. Men eftersom detta är en uppgradering, det vill säga OLED-versionen, bättre skärm, ni vet allt det där från den tidiga versionen jag hade, så kommer jag att ersätta denna konsolen mot den. Man vill ju vara superförsiktig här eftersom då man är samlare. Men här har vi en liten flärp. Måste säga att jag älskar boxen. Riktigt, riktigt snygg box. Älskar formen på boxen som sagt. Till skillnad från de tidigare rektangulära versionerna. Jättesnyggt. Här har vi själva skärmen. Och Joy-Consen. Här har vi den första. Ta-da! Snygga detaljer på Joy-Consen här. Startersen är på baksidan. Och loggorna för själva spelet här på framsidan. Av Joy-Consen. Vi har en HDMI-sladd. Strömsladd. Kanske inte så jätteintressant. Vi har även den här. Ska vi se om det är någon design på den? Nej, det är det faktiskt inte. På själva, vad ska man säga, dockan till Joy-Consen kan man säga va? Den har de inte gjort någonting med. Lite kritik där kanske. En annan liten kritik som jag skulle vilja stoppa in, det är att kunde man väntat en vecka med denna konsolversionen och inkluderat spelen med denna bundle, att det blivit en bundle så att säga. Det gjorde man inte. Inte ens elektroniska spel hängde med på konsolen. Det kan jag tycka är lite tråkigt faktiskt. Det har jag för mig de gjorde på Let's Go Pikachu och Let's Go Eevee-versionerna av Switchen. Jag kan ha fel. Det tyckte jag man kunde inkludera faktiskt. I alla fall elektroniskt. Som sagt, boxen är supersnygg. Här har vi själva dockan. Så vad tycker ni? Jag tycker faktiskt den här är väldigt, väldigt snygg.
En riktigt snygg detalj, det är ju lilla pokébollen där i hörnan. Den vanliga Switch-dockan är ju inte supersnygg, men det här ser ju väldigt exklusivt och snyggt ut faktiskt, måste jag säga. Där har de gjort ett bra jobb. Och sen har vi då själva skärmen. Där är en massa Pokémon-klotter på baksidan. Och det är ju betydligt mer tyngd i denna jämfört med den förra. Klick. Och klick. Och där har vi det, mina vänner. Den är statlig, den är snygg. Och vad ska man säga? Nu är den i min samling. Och här ser ni då skillnaden på de två. Designmässigt, jag gillar ju original-switchen annars liksom, men det händer ju betydligt mer på denna versionen av switchen. Och det är OLED-skärm, så det ska bli faktiskt spännande att testa hur mycket snyggare det ser ut. Det man ska komma ihåg när man då, som jag, ska byta ut sin switch, det är ju att göra en slags transfer så att minnet från min gamla switch kommer in i den innan man säljer den, så att säga. Så det kommer jag göra nu. Stort tack för att ni har tittat på denna unboxing-videon. Gillar ni den så gilla den och visa att ni gillar den genom att trycka på gilla-knappen. Prenumerera på kanalen, in på våra sociala medier. Vi älskar er. Ha det gött. Vi ses nästa fredag. Ha det rent. Exakt.